released from the water pipes by acid water. In Sweden alone, more than 70,000 people use drinking water taken from wells which are too acid. Isn't filming an innocent sweet baby simply playing with our feelings? And one eating gruel made with well water? Poor style, poor style. That is sheep. Sheep tricks. Ju längre pH sjunker, desto snabbare går ökningen utav kadmium. Så att det kan ske en drastisk ökning om pH bara minskar lite till. Kadmium utgör ett problem eftersom det ansamlas framför allt i njurarna. Det stannar kvar där under väldigt lång tid. Koncentrationen av kadmium i njurarna ökar hela tiden. Det är inte så att vi blir sjuka direkt, utan det är att njurarna fungerar lite sämre. Så småningom så accelereras den här skadan och då kan vi få svåra njurskador som då kan leda till transplantation eller kräva transplantation eller dialys. Now listen. Smokers have levels of cadmium in their blood that are 5 times higher than non-smokers. You're barking up the wrong tree, lady. Oh, my kidney. Apart from being the body's purification plant, the kidneys also produce important hormones. Vitamin D, which we get partly by eating fish, is activated here. High cadmium levels impair this activation, which results in less calcium being absorbed by the intestines. It also disturbs mineralization of the skeleton. Och det är föremål för forskning just nu beroende på att vi har så mycket och en ökande frekvens av osteoporos, benskörhet i befolkningen. Och framför allt hos kvinnor. En faktor kan vara kadmium. Is she done yet? You Swedes think you are so clever and know everything. You sit there in your bloody boat sheds in your boring little country and pointing at the whole world with your goddamn Nobel Prize. I'm so damn bored listening to you. And ABBA, ABBA, I hate ABBA. Never liked them, never liked them. And all that new shit, acid base, and the war. Don't speak about the war. You left us to deal with that. Then you certainly kept quiet. You and your ugly... It's at the source that the problem must be solved. Liming can't stop acidification. And industry must adapt to nature. And the technology already exists to eliminate emissions from coal and oil-fired power plants, today's largest source of pollution. There are also good examples in other fields, such as transport, where Volvo trucks, for example, combine diesel and electricity for power. The batteries of the electric motor are charged by the diesel engine while driving or overnight in the garage. So sometimes the truck is powered by diesel, and at other times it's switched over to electric power. And there are further examples where industry makes positive contributions. Environmental consultant Jakob Lagercrantz knows more. Idag finns kunnandet och tekniken. Det enda som fattas är att politikerna vågar samarbeta över nationsgränser, över partigränser. Och våga sätta sig över oljelobbyns mäktiga lobby. Jakob Lagercrantz is a bloody terrorist. He's the former chairman of the board of Greenpeace. Sweden, for heaven's sake! Shoot the f***! Det finns några svenska spjutspetsföretag som leder utvecklingen internationellt. Ett exempel är det lilla oberoende oljebolaget Aspen Petroleum med 30 anställda här i Göteborg. Aspen! Here we learn how Sweden got low sulfur diesel in 1989. It started when Aspen built up a network of customers who were willing to break with their old diesel suppliers and instead use Aspen's new low sulfur diesel. Large oil companies took the hint and started producing their own similar fuels. And today, all of Sweden uses low sulfur diesel. Men vi vill inte stanna där, utan nu går vi vidare till nästa generation dieselbränsle. Det ser ut så här. The new diesel reduces the amount of hazardous particles by 40% to 50%. It's called Dieselhol and is an advanced composition of low sulfur diesel and alcohol. And the engines don't have to be rebuilt. Tekniken finns och mycket kunnande finns idag.
Det gäller bara att alla goda krafter verkar åt samma håll. Och där har självklart politikerna sitt ansvar eftersom skattebördan på bränslen är förhållandevis stor. Så att incitamentet måste vara att styra skatterna så att man väljer miljövänliga alternativ. This is the most pathetic thing I've ever seen. You damn well can't operate real trucks on Piña Colada. Till och med inom sjöfarten finns goda exempel. Medan internationella rederier kör på över 4% svavelhalt gick Stena över till lågsvavlig bränsle 0,5% redan 1989. Anledningen till att vi sänkte svavelhalten i bränslet var den då uppblommande diskussionen. Där vi märkte en förändring i attityder och värderingar från resenärer, kunder och inte minst från stora ungdomsgrupper. Där miljöfrågorna kommer att bli allt viktigare för hela förtroendet för ett företag. Svika Stena, en skam! En skam för sjöfarten! Svika! Jävla... Och nu har de gett sig på kväveutsläppen. Förra sommaren så introducerade vi världens första katalysatorrenade färja. Det finns ju ännu inga krav på att fartyg ska vara utrustade med katalysatorer. Men med katalysatortekniken så reduceras kväveoxidutsläppen med upp till 90%. Och även övriga utsläpp reduceras avsevärt. Semcon är ett teknikkonsultföretag med över 700 anställda i Sverige. Deras ingenjörer sitter i hjärtat av svensk produktutveckling inom industrin. De kan påverka, driva miljöutveckling och prova alternativen. Det kan vara krav på lägre utsläpp. Det kan vara återvinning, energiförbrukning som ska ner. Det som driver nästan all utveckling idag, direkt eller indirekt, det är miljöproblematiken som vi har i vår värld. Mycket av tekniken som finns inom vissa områden går ju att applicera inom andra. Och på så sätt får man fram alternativa lösningar. Men vi måste också tänka om ganska rejält tycker jag. Vi kanske ska ha en lätt, enkel bil som är eldriven för att göra de här korta resorna. Vi har en annan typ av fordon när vi ska göra de här längre resorna, åka till fjällstugan eller vad vi nu ska hitta på för någonting. Det vore skönt om vi nu en gång för alla kunde begrava de här problemen med försurning som vi har lösningarna på redan. Nu gäller det bara att praktiskt omsätta i det här och använda den här kunskapen så att vi sen kan gå vidare med nya utmaningar och nya miljöproblem. Både äldre och yngre ingenjörer, de är oerhört motiverade. För vi har själva familjer, vi har själva barn som ska leva den världen framgent. Så vi vill verkligen jobba med de här grejerna. Och det finns massor med resurser att sätta in på det här. Ge oss bara kraven så ska vi lösa det. And who decides about the demands? The politicians, of course. Att minska utsläppen av försurande luftföroreningar är en ekonomiskt lönsam affär. Det visade EU-kommissionens försurningsstrategi. The European Union has estimated the annual cost of reducing acidifying emissions within the Union at about £5 billion for the year 2010. This contrasts with the estimated annual benefits of £13 billion. The benefits are only calculated on the basis of reduced damage to human health and reduced corrosion in modern buildings and materials. It doesn't take into account things that are difficult to evaluate economically, such as nature and recreation, and halting the damage being done to cultural monuments throughout Europe, such as these Bronze Age rock carvings in Sweden. Germany showed the way in the 80s when it cut pollution levels in every single coal and oil power plant in 6 years. They were concerned about their own forests dying. But smoke is still billowing from former East Germany. Poland has two smaller wallets. And Great Britain has cleaned up 2 power plants in 10 years, whatever that's supposed to prove. But all countries must lower their emissions, Sweden and Norway too. Or else we're heading for a future where our children and grandchildren cannot even live on bread and water. The question we ask is, don't people in high office have children or grandchildren? Very strange. Och det är ju den stora paradoxen i det här, alltså att just den kosten som vi behöver allra bäst innehåller mest tungmetaller. Därför måste man åtgärda problemet vid källan. Utöka kalkningsverksamheten innan det här går käpprätt åt fanders då. Det fanns om kriminellt. Och skulden bär Europas passiva politiker. Naturen
den kan inte vänta på att den politiska processen ska bli klar. Vad vi behöver göra är att få den där 95-procentiga minskningen nu i hela Norden. Väntar vi för länge så blir det bara värre. Om man som företagsledning inte fattar att det är den här trenden som är, att det är miljöproblematiken som driver allting, så kommer man vara död inom några år. Oavsett om det är ett litet korvkioskföretag eller om man jobbar inom oljeindustrin. Vi har ju demonstrerat att man kan minska utsläppen. Man kan minska utsläppen så mycket så att vi kan stoppa försurningen och att det dessutom är ekonomiskt lönsamt att göra det. Så vad väntar vi på? Vi måste få till stånd de här politiska besluten och det måste ske snabbt. Allt det här har vi sagt så många gånger tidigare, men nu måste de skyldiga stoppas innan det är alldeles för sent.